ner och starta kan upp och Magnus Islander. Då har vi då Benny Moberg på en tredje plats. Benny Dunn på fjärde och Jarmo Karjalainen på femte. Ja, vi ser Uffe Svensson i ledningen i sin 240. Så kommer då Magnus Islander som ligger på en andra plats. Tria Benny Moberg. Ja, det är frågan. Svensson håller en bra tempo framåt. Och Islander inte bra. Bennett Lund, och nu ser vi Wislander i kapp. Det är kampen om första platsen, det är Svensson, det är Wislander. Magnus Wislander som visar ju fina takter i Folkrace Sverige. Ulf Svensson smyger ner där och så kommer Wislander och försöker hitta en lucka. Kommer han få in den med? Ja, det gör han. Han försöker hitta en lucka där, men Ulf Svensson fortfarande i ledning. Det är Svensson som leder före Magnus Wislander. Svensson blev nog lite nervös, han såg att de var fint i närheten. Svensson är med på fjärde. Men Wislander kapp igen nu. Ska han hinna göra en attack till? Nej, där tappar han helt farten och då är det väl så att Ulf Svensson kommer att greja det här. Wislander fick en liten sladd där. Frågan är om bilen verkar fungera som ska. Att det var lite hårt kanske. Ulf Svensson i mål som segrade för Magnus Wislander från Hällefors. Jaha, det är min fru!